Vi hälsar varandra varmt välkomna hit till Svenska kyrkan i Huddinge. Under de här omständigheterna så kommer vi att få fira gudstjänst digitalt tillsammans. Och just den här söndagen så är det domsöndagen. Och då kommer medarbetare från hela pastoratet, från Flemingsbergs församling, från Huddinge församling, från Sankt Mikaels församling och Trångsund Skogås församlingar att leda gudstjänsten idag när det är domsöndagen. Och det är fint att få be tillsammans, att få sjunga lovsång tillsammans och att få lyssna till Bibelns berättelser. Efter varje gudstjänst så finns det möjlighet att swisha en kollekt till ACT Svenska kyrkan. Och med de orden så ringer vi samman vår gudstjänst. Vi sjunger psalm nummer 801. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. För några dagar sedan kom ett brev med posten. Du har missat att betala bostadsavgiften för september månad. Det är inte för sent att göra rätt för sig. Betalar du inom 3 dagar slipper du ytterligare förseningsavgifter. Jag såg ju texten på en lapp som kom hem till mig. Ja, oj, av någon oförklarlig anledning hade jag glömt att betala min månadsavgift. Hur kunde det ske? Men jag var tacksam för påminnelsen och varningsorden. Annars hade det kunnat gå riktigt illa. Och jag fått betala bötesbelopp och förseningsavgifter och är säkert ränta på allt. Man brukar säga att de texter vi får höra lästa idag är i sitt budskap
eskatologiska. Med det ordet refererar man till grekiska ordet eskatos, som betyder den sista. Och i kristen tro brukar man vilja tala om den yttersta tiden, då vår tid slutar och en ny ära börjar. Det är domens dag som Jesus berättar om, dagen då vi ställs till svars för våra liv. Domsöndagen kommer så passande som kyrkoårets sista söndag. Nästan som en betalningspåminnelse innan det är för sent, med maningen: gör rätt. Vi ber vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja, allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig och dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade, och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Dagens episteltext kommer från första Korintierbrevet, kapitel 15. Liksom alla dör genom Adam, så ska också alla få nytt liv genom Kristus. Men i tur och ordning, först Kristus och därefter vid hans ankomst, det som tillhör honom. Sedan kommer slutet, när han överlämnar riket åt Gud, Fadern. Då har han förintat varje välde och varje makt och kraft. Ty han måste härska tills han har lagt alla fiender under sina fötter. Den sista fienden som förintas är döden, ty allt har han lagt under sina fötter. När det heter att allt är lagt under honom, är naturligtvis den undantagen som har lagt allt under honom. Men när allt har lagts under honom, ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom, så att Gud blir allt, överallt. Så lyder Bibelns ord. Gud, gör ditt ord levande bland oss. Det finns en dom som vi nog alla känner till, och det är fördomen. Att vi tror hur någonting är, hur någon är eller vi själva är, utan att vi egentligen vet hur det verkligen ligger till. Jag ska visa ett exempel. Jag ritar en enkel streckgubbe med svart tusch. På ett kaffefilter. Ni kan prova hemma själva. När man ser den så kanske man tänker att det var en trist figur. Smal och pinnig. Men det kan ju vara också någon läskig sak. Någon farlig människa. Fördomar, de kan trycka ner och förstöra. Och fördomar gör att man bara ser en färg, fast det egentligen finns många. Nu ska vi stoppa ner det här lite i vatten och se vad som händer. I den här skålen med vanligt vatten. Det tar lite tid, man får ha tålamod, men så händer det att färgerna släpps lös och figuren blir mycket mer spännande. Den ändras, den förändras. Och det enfärgade, det är borta för alltid. Gud ser oss med alla våra färger. Gud tycker att vi är värdefulla och unika.
Och kanske är det just det som dopets vatten kallar oss till. Att vara de vi är i all den rikedom vi har med alla våra färger. Och att vara människor som kan förändras och förvandlas i Kristus. Gud vet vad vi är och vad vi kan bli. Att tro på Gud är inte att man låtsas som att ondskan inte finns. För den finns och vi blir påminda om ondska, orättvisa och lidande varje dag. Nej, att tro på Gud, det är att veta att Gud alltid är med. Att Gud är med och håller ut med oss och kämpar med oss. Gud ger aldrig upp och finns hos oss i Jesus Kristus och i den heliga ande. Och Gud stannar kvar till slutet. För ondskan ska försvinna en gång. Det är svårt att veta hur det ska bli möjligt. Men vi behöver inte veta precis. Vi får lita på Gud. Och när vi vet att Gud inte ger upp så behöver inte vi heller ge upp. Utan vi kan vara Guds ögon. För Gud är den seende guden. Vi får vara Guds händer och fötter. Och tankar och känslor. Och så får vi fortsätta bäras av tron att Gud ska bli allt, överallt, i alla. Titta vad vackert det blev. Så får vi tillsammans stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinat under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, de heligas samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ber med hjälp av Svenska kyrkans bekännelseskrift, våran psalmbok, och närmare bestämt med psalm 288. Gud, från ditt hus, vår tillflykt, du oss kallar ut i en värld där stora risker väntar. Ett med din värld, så vill du att vi ska leva. Gud, gör oss djärva. Lyft oss, o Gud, ur våra tröga vanor. Krossa vårt skal av värdighet och blyghet. Lös oss från jaget. Ge oss kraft att älska. Gud, gör oss fria. Ge oss din blick för dolda möjligheter. Ge fantasi att finna nya medel. Gud, i din tjänst för fred och bröd åt alla,
Gud, gör oss kloka. I Jesu namn. Amen. Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och öppna era hjärtan och ta emot Guds välsignelse. För Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid och tjäna Gud och varandra med glädje. Mm.